TT-provinsen og Beira på mer enn 20 steder. Portugal har sett inn 50 000 soldater i kampen, som blir kallet Afrikas Vietnamkrig. I Mosambik har krigen pågått i 8 år. Mosambik, Sør-Afrika. Disse mennene kjemper mot portugiserne for selvstendig. De er med i frigjøringsfronten i Mosambik, Frelimo. De kjemper med våpen, men de driver også skoler, helsesentra og dyrker jorda. De har en hær og en regjering. De hevder at det er de som representerer folket i Mosambik. I 1960 ga Storbritannia og Frankrike politisk selvstendig til det såkalte Svarte Afrika, men portugiserne ga ikke sine provinser selvråderett. Resultatet var at det vokste fram en selvstendig rørsle. I september 1964 kom 22 væpna menn til Mosambik. Frelimo hadde begynt kampen. Denne organisasjonen var skipet 2 år tidligere av folk som hadde flyktet fra landet av politiske grunner. I dag er det bortimot 10 000 guerillasoldater i Mosambik. Like mange skal være under opplæring og venter på våpen. De kontrollerer et område på storleik med England. Som andre guerillagrupper er Frelimo avhengig av lokal støtte. Soldaterne gjemmer seg i bushen. De er overalt og ingen stad. Portugiserne har vansker med å få tak på guerilla. Hvem er bonde? Hvem er soldat? Hva slår de til neste gang? Våpenmakt er ikke nok til å stanse en guerillakrig. Joachim er nestkommanderende i Frelimo-herren. Tidligere var han skolelærer. Kollegaen Cadavelle er sivil provinsleder. En gang arbeidet han for de portugisiske styresmaktene. Provincial secretary is responsible for the whole province. For first, we have soldiers, and again we have the people as well. And my duty is to look after these two groups together and see that they are working together and they do everything for the struggle together. Quando nós falamos da luta, isto é, temos a luta política, a luta económica, a luta cultural, e que depois de nós termos começado a nossa luta, explicar ao nosso povo sobre o significado da nossa luta e o papel que o povo deveria desempenhar perante a luta. Kampen har følt det vanlige mønstret for opptrapping. Det begynte med protestaksjoner. Protesten ble møtt med harde mottiltak. I Moeda til dømes enda en fredelig demonstrasjon med blodbad. 500 mennesker mistet livet.
Det var i 1960, samma året som Sharpeville, men kvinnor hört om Ueda. De som överlevde bestämde sig för att kämpa. Portugal har hela tiden halva provinserna i stramme tyglar. Nå 12 år senare brukar Portugal halva försvarsbudgetet till kamper i Mozambik, Angola och Guinea. Utan Afrika, säger statsminister Caetano, vill vi vara en liten nation. Med våra översjöiska provinser är vi en stormakt. Mozambik gränsar till de mer radikala svarta afrikanska staterna Zambia och Tanzania i norr, till de kvite mindretalsstyrte Rhodesia i väst och Sörafrika i söder. Rhodesia och Sörafrika är intresserade i att öka sin inverkan i området. Regeringarna i dessa länder söker allierade. Angola och Mozambik är grannar till Sörafrika. Utvecklingen och framtida till dessa områden är viktig också för Sörafrika. Gerillan är ett öppet trycksmål. Frelimo har tagit kontrollen över större områden på landsbygda, men det är ännu inte starka nog till att ta bycentra. För 3 år sedan var detta en portugisisk base i Niassa. Efter att portugiserna drog sig tillbaka är de tvingade till att göra åtag från lufta. Från fly har de sprutat giftstoff över markerna. Frelimo hävdar att portugiserna nyttar napalmbomber. Dessa gravene är sista kvilestan för 11 offer för ett flyåtag. Frelimos motträck är att förlata landsbyar som är lätta att se från lufta och att spraya busättnan. Någon få hytter här, någon där. På överflata går livet slik det har gjort i hundrevis av år. Men äldre kvinnor och män har skipat en milits. De är utstyrda med vapen till att försvara sig. Många av de unga har rest ut för att sluta sig till herren. Här är livet hårt. En frigöringskrig är tuff, men den har en mening. Det var också harde tider under portugisisk styre, fortell Cadavelle, som minnes tvångsarbete. They were beating them and putting them on farms, no pay, for at least we call it contracts. Contracts. They could be put on the farm or sometimes on the tea farms, cotton farms. For at least for 6 or 9 months or 12 months. But the pay, it was only 6 spoons salt, not money. Tvangsarbeidet var gjort ulovlig i 1960, men det har tagit tid för lovene tog till att virke. Portugiserne hävdar att områdena deras i Afrika är exempel på vällyckat samarbete mellan rasan. Frelimo påstår röndomen är anlägg. Det är förhållandevis få afrikanska skolor. Det är skillnad på lönerna till afrikaner och portugiserar för samma arbete. I början av 60-åren hade Guinea världsrekord i analfabetism, 99%. I Angola döjde bortemot halvparten av barna vid födseln. Frelimo säger afrikanerna blir diskriminerade när det gäller jobbar. De farga arbetar, men de kvite ser på, hävdar de. Slike tillhöver gör att vanliga folk kämpar till oss, och de kämpar med stor glöd, säger Frelimo-lejaren. I det senare har portugiserna sett igång ett propagandaapparat för att vinna folk över till sig. Plakater med åtak på Frelimo.
Stammemessig usemje og skillnad blir påpeka. Tvister mellom stammene hevder portugiserne at de best kan løse. På den måten prøver de å splitte frigjøringsrørsla. I en FN-rapport heter det «Tilfeldige drap er vanlige i denne krigen». Maktbruken slår tilbake på portugiserne. Jo mer maktbruk, jo mer støtte til Frelimo. Joachim og hans folk reiser fra landsby til landsby, drøfter lokale problem og forteller nytt om krigen. Slik kontakt gir de som bor i landsbyen kjensle av at de er med og former politikken til Frelimo. Guerillasoldatene har med biljetter og små aviser for å forklare hva som skjer. De prøver å få til diskusjoner. En frigjøringskamp er ikke bare å vinne over fienden. En må også lære å styre. Nós devemos compreender que a primeira arma que nos levou a nós conquistar esse sucesso que nós tivemos é a unidade através da Frelimo, união de todos os povos de Moçambique, de todo o povo moçambicano que estava dividido em tribos, que uma tribo não conhecia outra tribo, os costumes, mas nós difundimos num só povo dirigida pela Frelimo. Essa foi a nossa primeira arma com que nos levou a conquistar o sucesso que nós temos hoje. Egenskap på tvers av stammegrensene kan ikke tvinges igjennom. Felles ansvar må være del av det daglige livet. Bøndene skal styre sine egne landsbyer. De må lære å stole på seg selve. If we mean to get a branch, we have to come to that place and organize them. And after organizing, then we have to call the people. And now the people, we have to say to them to get their own branch and to prepare their own branch. And how they can prepare their own branch is when they have also a special meeting. Now for election themselves over that side. Now they put names themselves and they have to elect the people themselves. Makt blir overført fra de eldste som etter tradisjonen skal ha den til yngre som er aktive i Frelimo. Men som Pedro Juma er en bindelekk mellom landsbykomiteene og det nasjonale rådet. Eu superviso junto dos camaradas todos os trabalhos da província. Quer dizer, destaquei como campos mais importantes, o campo político e o campo militar. Em que no campo político entram a organização das massas, a interpretação correta dentro da província, a política da Frelimo, e o enquadramento de mais indivíduos como membros da Frelimo. Der det ikke finnes veger, ikke telefon, og bare få radioapparat, er administrasjon en svært personlig jobb. Juma og kameraterne hans kjenner, og er kjende, av nesten alle i distriktet.
De besöker kvar liten landsby regelmässigt, av och till i någon timmar, andra gånger i flera timmar, medan de snackar, diskuterar, lyttar. Tenho visitado os distritos, as localidades ou as células, a fim de ouvir as dificuldades das massas populares, estudar com elas como é que podemos resolvê-las e como criarmos novos métodos para ampliarmos nosso trabalho dentro daquela célula, ou dentro daquela localidade, ou distrito, ou setor. Diskussionen gäller inte bara krigen. Strax för Limo har fått lite kontroll, pröver de att utveckla området. Störst behov är det för mat. Herren går före med gott exempel. De plantar och sår för nya avlingar. För Limo hävdar att i någon område där det för krigen bara hösta en gång, där får det nå tre avlingar. Kooperativ blir sett i gang, jordbruksprojekt blir planlagt av kommittéer som är valda av inbyggarna i landsbyen. Trots i krig och luftåtak är det blivit mer dyrka mark och större avlingar. Då portugiserne drog seg ut, etterlet det ingenting. Frelimo måtte starte på bar bakke. Et legesenter inne i djungelen. Lite utstyr og for lite medisin. Portugiserne utdannet ikke afrikanere til leger før krigen tog til. Frelimo sender studenter til utlandet for å studere medisin og har egne kurs for sykepleiere og hjelpere. Mye må fremdeles importeres, enda om de prøver å bli selvforsynde. De sosialistiske landene har gitt mest hjelp, men det kommer også hjelp fra de skandinaviske landene, fra kirkens verdensråd, och från uavhängiga organisationer i det västliga världen. Men det är bara en bråkdel av det de treng. Hälsotjänsten må vara mobil. I Niassa, där folk blir sprayt, reser hälsopersonella runt till provisoriska hospital och underviser i elementär hygien. Stor vekt blir också lagt undervisning. F. 20 000 barn i Frelimo-området får idag gratis grundupplärning. Praktisk upplärning är lika viktig som att kunna läsa och skriva. Och kunde lite portugisisk som framläs är det nationella språket. Kvar skolan har ett jordstycke. Här dyrkar barna den maten de trengt. Här lär de nya jordbruksmetoder. Gerillasoldaterna är krigare och administratorer, men också lärare och bönder. Det är lika revolutionärt att undervisa och att dyrka jorda som att slåss.
Skolene har en langt større oppgave enn i Europa. De unge lærer ikke bare å bli leger, lærere, administratorer. Først og fremst lærer de en ny livsmåte. De blir ikke opplært til å tilpasse seg. De lærer å skape et samfunn. Foreldre ser med glede at barna vokser opp til forhold som er bedre enn i deres egen ungdom. Mer enn noe annet er det hæren som omformer livet i landsbyene. Den militære taktikken går ut på å være mobil. Ingen base må være permanent, ingen base for viktig eller kostbar til å tape. Militærbasene prøver å være selvforsynte på samme måten som skolene. Men å dyrke matvekster nær en base ville avsløre at den eksisterte. Markene som hører til denne basen ligger 3 timers marsj borte. I geriljakrig gjelder det å slå til snøkt og forsvinne. Direkte kamphandlinger kan være sjeldne. I ventetida lærer soldatene å bli bedre kjente. Hæren bryter ned grenser mellom stammene. En soldat blir medlem av en nasjon, ikke av en stamme. Soldatene leser fra Limo-aviser og holder seg informert om de andre frontavsnittene gjennom radiomeldinger. Mellom slagene skaffer de seg mer kunnskap ved å lese og diskutere. I hæren er de tradisjonelle ideene i omforming. Kvinnene får sjanser som er utenkelige utenfor fra Limo-området. Hadde det ikke vært for herren, hadde Monica trolig vært uten utdanning. Nå kan hun snakke portugisisk og organisere sosialstelle i landsbyene, med hjelp fra Maria. Enda Maria kommer fra en forholdsvis velstående afrikansk familie, kunne hun neppe fått slik utdanning om det ikke hadde vært gjennom herren. Nå snakker hun engelsk og portugisisk, og har gode eksamener. Nei, pappa. Sabia enquanto está a trabalhar aqui, foi na escola, lá estuda, assim, até saber e compreender pouco a pouco o português. I knew a little bit of English. I started taking science, mathematics, geography, and a little of general science.
Då hon slutade skolan som 19-åring reste Maria rätt till en Frelimo-träningsläger. Hon har netto fullfört kursen. That was wonderful because many, most Mozambican people are trained, are being trained. So if you're not trained, you feel as if you are out of the situation happening inside Mozambique. Krigen blir trolig långvarig. Frelimo kontrollerar nu omlag en fjärdedel av Mozambique. De har kontrollen över Cabo Delgado och Niassa, det tynt befolkade området i norr. Men de har dessutom öppnat en ny front i Tete, norr för Zambezi. Sista åren har de också kämpat sör för denna elva. Detta område är viktigt. Portugiserna hade planlagt att utveckla Zambezidalen till en naturlig gräns för Frelimos framryckning. Centralt i denna plan står Cabora Bassa-dammen. När den blir färdig en gång i 80-åra vill den göra Svandammen i Egypt till en dvärg. Ett konsortium av franske, västtyske och sörafrikanske firma bygger dammen. Minst halvparten av den elektriska kraften härifrån ska föras i ledningar till Sörafrika som har stora ekonomiska intresser i dammen. Kampanjen i närleken av byggområdet är intens. Frelimo vedgår att det inte är starkt nog till att slå sig igenom de portugisiska försvarslinjerna runt dammen. Men de prövar att öka byggekostnaderna 4-5 gånger med sina aktioner. Både Sörafrika och Rhodesia uppfattar Frelimo som en kommuniststöttad sammansvärgning där målsättningen är att sätta farga mot vite i hela det sörliga Afrika. Många fruktar att regimen i Salisbury och Pretoria kan gå till militär intervention om frigöringsrörelsen blir för plagsam. Både Sörafrika och Rhodesia har sänt troppestyrkar till gränsen mot Mozambique. Som NATO-medlem får Portugal vapenstötte från USA och Västtyskland. Krigen ökar på. I sommar gick portugiserna över till att bruka helikopter under sina åtag. En teknik de har lärt av amerikanerna i Vietnam. Frelimo ser krigen som en kamp mellan de som försvarar ekonomiska privilegier och de som förlangar och har ett ord med i laget när det gäller framtiden. En kamp mellan två olika makter, organisation och framtidshopp på den ena sidan, makt och maskiner på den andra. Vietnam är för dig exempel på att guerillakrig nyttar. Dessutom Portugal är inte Amerika. Portugal har inte råd till krigen och Frelimo tar gärna tia till hjälp. Det är den klassiska gerillauppsättet. Portugiserna har ett klart övertag i soldater och materiell, men gerillan har god stötte hos den lokala befolkningen och det är motiverade för frigöringskampen. De vill bygga en ny nation, en bättre framtid.